vårt solsystem bildas. Vår galax heter Vintergatan. Även idag föds nya stjärnor i vårt och andra alla galaxer. För ungefär 4,6 miljarder år sedan bildades vår stjärna, solen. Så småningom bildades även jorden och de andra planeterna i vårt solsystem. Så här ser vår planet jorden ut idag. Kometer består av is och stoft. En komet brukar beskrivas som ett smutsigt isberg. Om en komet krockar med jorden når den atmosfären och blir glödande. Det kallas meteor. Alla planeter kretsar kring stjärnan solen. Merkurius är planeten närmast solen. Den är minst om man inte räknar med Pluto. Venus är den andra planeten. Den är nästan lika stor som jorden. Jorden är tredje planeten från solen. Bara 29% av jorden består av land. Det ser du här. Mars är den fjärde planeten. Planeten kallas den röda planeten. Jupiter är den femte planeten. Den är vår största planet. Saturnus är den sjätte planeten. Runt planeten kretsar många månar och mycket is som ser ut som ringar. Uranus är den sjunde planeten. Den har 3 månar. Neptunus är den åttonde planeten. Största månen heter Triton. Pluto är den nionde planeten. Men ska jag verkligen räkna det som en planet? Månen rör sig runt jorden. Ett varv tar ungefär en månad. Månen lyser inte av sig själv. Det lyser därför att den reflekterar solljus. Några gånger per år händer det att solen, månen och jorden ligger på rätt linje. Då kommer sol eller mån förmörkelse. In this video, you heard about our solar system. There's 9 planets in our solar system. From the sun, there's Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, and then it's Pluto. People discuss if Pluto should be called a planet or not. All the planets go around the sun. Our solar system is a very small part of our galaxy. Our galaxy is called the Milky Way. The galaxy is an extreme small part of the universe. Oj, jag börjar spela in. Jo, vänta, sa jag. Syns inte. Syns inte. Nej, det syns.